Dags att plocka isär lynksen. Preppa delar för lack. Som ni såg i timelapsen som jag borde ha klippt till här innan det här, så har vi plockat isär lynksen. Och det vi har plockat isär är ju för att det är en hel del delar som ska pulverlackas. Det som jag inte har filmat är allt tråkigt jobb att ta bort den originalpulverlacken, för den sitter som tusan. Så det är massa tråkigt jobb med slipande och blästrande och stålborste och fix och tricks. Men nu börjar det vara klart, så planen är att imorgon lämna in det till pulverteknik för att få lite nya färger. Jag kan visa här lite vilka delar som är fixade. Ja, här har vi ju boogieskenorna som är nu helt rena. De var ju röd original. Sen är det delat i frontbåge, spindlar, massa axlar, A-armar och så vidare. Så planen idag är att fräsa lite delar som också ska lackas, så att jag får det in i samma batch. Men ja, det är väl det som står på agendan nu. Ja, här har jag hittat en bit som jag har hemma som ska kapas till. Jag behöver kapa av den där för att den ska få plats i fräsen. Så det blir lite kapjobb först.
också delarna färdigt till frontbågen. Så då kan de också åka på lack. Ja, jag tror det var allt för den här videon. Nästa video blir det nog lite ihopskruvning och eventuellt skoterns dag. Skoterns dag ska jag visa upp maskinen, är det tänkt i alla fall. Och det är om 1,5 vecka. Så vi får väl se hur mycket jag hinner filma och fixa innan det. Men ja, prenumerera gärna och skriv en kommentar vad ni tycker. Men hej då, så syns vi i nästa video.